det kan du tro. Det är ödmjukhet. Ja, ödmjukhet. Ja, det är mitt stig. Vad är det på det? Jag vill tala lite. Jag kände också när jag såg mig det går att gå ner och svampa då. Ta hinken och du har ju ett par ett ganska fort. Akta tänderna bara. Jag vill inte säga det så, men... Nu ska vi härja lite tryck. Ja, det var dit. Det har varit ingen vind där. Vad är ensam? Det är ganska... Det är jobbet för mig. Nej, det är inte det. Det är två jobbet för mig här. Ja, vad det går bra, ungar! Jävligt bra jobbat allihop. Ja. Det är alltså diskar. Jajamensan. Känns som att jag kommer på mig där. Ja. Vad stora hyken. Det gick ju åt kokon, men det framför till att börja. Det är någon som ska köpa jobb till nästa år. Det här är inte till tal. Ja, det var det bra. Han kan gå fram i kurven. Känns det? Ja, det är inte till tal. Ja, det måste vara avtungade framme. Vi får sätta en punkt där nere. Det är för kort sjö här. Det är inte lyfta riktigt. Ja. Jag tycker att första Jag förstår Anders. Nej, jag tycker man är gött. Ja, nu kommer femte hinken vatten utifrån förpinket. Okej, tja. Ja, visst. Vi har ingen droska direkt, så tror jag inte. Ja, perfekt är det alltid. Det är alla andra ligger bakom. Fan vad man tycker det går långsamt när vi bara kör nio. Jag har ju en ställa på. Ja, kicken. Nerhållet.